Nu har jag då flyttat ut det här NTC-motståndet via en kabel och kopplat då på samma sätt som vi hade med LDR tidigare. Och där har vi också ett 10 kiloohms motstånd. Vi har plus spänning, plus 3 volt där. Så har vi gjort där. Och där har vi då ingången till P1, till microbit. Så det här mäter med andra ord nu då spänningen över motståndet som beror av temperaturen på NTC-motstånd. Sen har vi då den här kretsen med fläkten och transistorn. Eftersom fläkten kräver 12 volt så har vi då en transformator som är ganska billig. Som alltså transformerar från 240 volt till 12 volt likspänning. Och den gula eller röda, orangea kabeln här så är plus och den svarta är minus. Och enligt schemat så ska alltså den här 12 volts spänningen kopplas till motorns röda ledning. Och motorns andra svarta ledning så ska gå till kollektorn på transistorn. Och den låg alltså längst till vänster. Emittern som ligger till höger här, den ska jordas. Så där har jag en jordkabel. Och basen som ligger i mitten är kopplad via ett 1 kiloohms skyddsmotstånd. Eller basmotstånd. Så är kopplad då via den här gula till pin P2. Och nu ska det här då programmeras så att när det blir varmt så ska det här pin P2 ge ut en spänning till basen som gör att transistorn börjar leda och sätter igång den här fläkten. Och när det blir kallt så ska fläkten stanna.